24, 38 har vi A, B, C där. Det bästa ni kan göra här är att omvandla den här till till potensform i basen 10, så har vi 1, 2, 3, 4, 5 upphöjt till negativ 5. Det vill säga x måste vara negativ 5. B har vi 10 upphöjt till x är lika med 10. Och har vi exponent 1 då, så har vi x är lika med 10. 1 ska det vara, inte 10. C, så har vi 10 upphöjt till 2x är lika med 10 upphöjt till 4. Så har vi 2x är lika med 4, så x måste vara 2. Oj, min lika med tecken funkar inte. D, så har vi 10 upphöjt till 5, upphöjt till 5x är lika med 10 upphöjt till negativ 1. Alltså 0,1 är samma sak som en tiondel, är samma sak som 10 upphöjt till negativ 1. Så det vill säga 5x är lika med negativ 1. Så x måste vara, om vi dividerar med det, båda med 5, så har vi negativ en femtedel.